Bollen då till Olivia Skog. Här bör hon utmana sig om hon kan gå förbi. Det gör hon också. Kommer till kanonläge. Det är så läckert. Och det där kan vara ett mål som tar Sverige till EM-slutspelet. Hon får till det också här i landslaget. Kommer en ny inomskruvad variant. Aslani skjuter i mål! Och vilket mål sen! Kosovare Aslani. Jakobsen. Sofia Jakobsen looking to curl it! Brilliant goal! Look at where Jakobsen picks it up. Again, on the back pass here. Might let Schelling in. Lots of Schelling, surely this time she can't miss. And Sweden back two goals ahead and lots of Schelling has got... Här då, Rolfö. Ska hon gå på skott? Ja, det ska hon. Rolfö. Stolpe in! Oj, oj! Lägen nu då för Aslani. Aslani skjuter. Exakt. Kosovare Aslani rakt upp i det taket, ja. Åh, vad fint. Nu hittar hon rätt. Ja, hon har missat två riktigt bra lägen i matchen. Can they find another? Jakobsen wants it. It's still Yanogi. It's still Yanogi. Oh, she's done it again. And Madeline Yanogi has made... Lirade i Djurgården en gång i tiden. Bra, det sker. Schelin får läge. Mål nummer 73. Ja, snyggt! Härligt! Den har knappt syns i den andra halvleken, men nu får hon göra det. 73 målet i landslaget. Jag tror att det pressar in sen. Hammarlund in. Aslani. Och så lyfter hon mål igen. Och så var det Aslani. Han är vänster som ska ta dig sen. Jakobsson ser vidare. Jakobsson här. Torskott och det mål. Sofia Jakobsson gör det med akkuratess och kraft. 1-0 för Sverige. Han leder till något bra för Sverige ändå. Rolfö. Nu kommer skottet. Det är så du ska göra. Jag sa ju det till dig. 3-0. Madeline Yanogi. Ja, stark hon är här. Kommer emellan, dribblar av två spelare, kommer ganska långt ut och får iväg skott. Och det är med vänstern. Det är vänstern som gäller för Madeline Yanogi. Andra bollen når Sverige. Och det är en styrning som kommer där och så har vi egentligen matchens första mål. Och det är Aslani som gör det. 1-0 för Sverige då i den 19:e matchminuten. Kosovare Aslani med sitt 3. Hej, vi ska till prispall. Claesson han är iskall. Och Sveriges Messi Kolosevski tar sig fint fram. Nu Stig och Ludde sköter kanterna med Steve Bram. Och utmanar du Daniel som med pannan blir det pinsamt. Vi kommer som gula väggen, gå hand i hand.